God morgon allihopa, hjärtligt välkomna hit till Öresundshuset. Denna, vad är det, onsdag är det, man tappar ju helt begreppen här. Onsdag morgon och det är sol! Vem blev blötast igår? Hur blöt blev du? Kalsongerna, var de? Ja, men det är bra, då jobbar vi på samma sätt du och jag. Men det är, vi gläds åt vädret och vi gläds åt att ha en morgon där man kan börja med vinerbröd. Det är inte många som kör det. Eller rågbröd med påläggschoklad. Hur många har aldrig stött på fenomenet påläggschoklad förut? Vad går ni igenom för upplevelse? Det är rätt bizarrt. Det är gott och det är väldigt danskt. Så att vi är här i Öresundsregionen, vi känner ju att ni som inte tillhör Öresundsregionen, ni måste komma in i feelingen att ni är en storstadsregion och så går det en nationalgräns mitt i den, vilket är jättemärkligt. Vi jobbar med detta och jag hoppas ni kan komma in i Öresundsfeelingen. Var är vi ifrån idag? Var kommer du ifrån? Malmö, välkommen hit. Lund. Malmö, har vi någon riktigt långväga? Stockholm på ett tre håll. Härligt, det är ni med på, så sitter och stirrar på påläggschokladen här. Ja. Någon mer? Va? Washington, härligt. För detta enbart. Bra, rätt svar. Har vi någon från Danmark? Det är det som är lite problemet. Vi behöver fler danskar här, vi får jobba på detta. Ja, oavsett, hjärtligt välkomna hit. Idag ska vi prata om kompetensutveckling och arbetskraftsutbyte. Innan vi sätter igång ska jag berätta att det här är ju, vi vet ju alla att det är GDPR-tider. Då gäller det att hålla sig hemlig om man vill det och man får lov att vara. Men det blir mycket lättare om vi filmar, så ställ inte framför kamerorna i så fall. Och samma sak ifall det är, ni har problem med, ni inte vill höras, då behöver ni inte ställa några frågor heller. Kan skicka dem på små lappar. Så att så är det. Webbsändning. Igår började vi med en. Hur många slutade vi med när vi var färdiga igår? 20. Och hur många är vi nu? 3. Ja, då slutar vi på 60 med andra ord senare. Ja, vi får se hur det är. Men välkomna alla ni som är med på nätet. Idag ska vi då prata om kompetensutveckling. Som jag nämnde, vi är en värld i förändring. Och i Almedalen märker man ju att det är väldigt många som pratar om just den här frågan. Det finns många som står till förfogande, men hur får vi tag på rätt folk? Och hur håller vi på med det livslånga lärandet och annat? Och vad är detta? Så att sånt ska vi prata om. Det finns ju statistik, det finns ju förutsägelser om hur många yrken som kommer försvinna i framtiden. Det finns någon som menar att hälften av dagens alla yrken kommer försvinna. Och så kan få det ersätts av andra. Och vilka kan de vara? Om jag ska ta en undersökning som jag läste här om året. Vilket yrke gjorde man en bedömning var det som lättast kan så att säga försvinna i den nya teknologin? Vilket yrke var mest i riskzonen? Fotomodell, du har läst samma som jag. Ja, fotomodell bedömde man som, ja men det kan vi en dator enkelt ersätta. Det. Vilket var då svårast? Då får du vänta innan någon annan gissar. Vilket var svårast att ersätta av den nya teknologin? Fotomodell var lättast. Frisör. Ja, jag vet faktiskt inte var det ligger, men jag gillar ditt svar. Det är säkert en bit upp, men det är inte det jag tänker på. Bonde, nej. Moderator på all... Jag skulle nog säga att det är en av dem som är svårast att ersätta, ja. Men inte den som man pekar ut i den här undersökningen eller i den här artikeln. Någonting som kräver många komplexa mänskliga egenskaper. Dagisfröken, ja. Men detta är präst. Präst och psykolog och den typen av yrken. Det var svårast. Ersätter menar man i den här. Och det kan vi ha med oss i tanken. Vad är det för typ av kvaliteter som vi inte kommer kunna bli ersatta med på samma sätt? Till min hjälp så ska jag ha 3 stycken personer på scenen. Ramla in, ta kaffe förresten allihopa och ta plats. Jag vill välkomna upp 3 stycken som jobbar på olika sätt med de här frågorna. Välkomna upp på scenen direkt ifrån ABB, HR-chefen är Maria Briton Brink. Välkommen hit. Vi har Erik Lindroth som är Sustainable
Sustainability Director i Tetra, på Tetra Pak. Och Cecilia Persson, Head of Communication and Sustainability på Perstorps AB. Tack, hej. Hej, välkomna. Hej. Hey. Svensson heter jag. Vad sa jag? Persson. Ja, ja. Var du gift där? Vad roligt. Ja. Nej. Ursäkta. Ja. Kompetenshöjning på inom personalen. Kan jag... Nej, men Camilla, vad är jag på väg att säga nu? Cecilia, känner ni varandra sedan tidigare? Nej. Nej? Nej. Nej. Nej, det gör vi inte. Erik, får du fortsätta med kaffet? Vi känner varandras bolag väldigt väl, skulle jag säga. Ja. Men berätta då, om man ska få en känsla för vad ni, vem ni är och vad ni gör. Inte den långa utläggningen, men ändå berätta om vad du gör på Perstorp och vad är det ni gör? Kanske lite vad Perstorp gör också. För ja. Att, fortfarande i Skåne så tror många att Perstorp gör etika och laminatgolv. Va? Gör ni inte det? Nej, vi gör specialkemi. Vi gör... olika typer av kemikalier som går in i produkter som man till exempel har här runt omkring oss. I tyget, i bordsskivan och så vidare. Men ingenting som man ser ut i butik eller som konsument. Jag jobbar som ansvarig för kommunikation och hållbarhet. Jag har jobbat på Perstorp i 5 år. Och det här med kompetensutveckling, är det en utmaning för er? Ja, det är det. Vi står ju också inför ett skifte, absolut. Ja. Vi kommer tillbaka till det. Spännande. Ja, Maria heter jag, kommer från ABB och vi är ju ett bolag som jobbar med kraft och automationsteknik för att vara lite enkelt. Och det är det Västerås, man vill gärna tro det. Västerås-Ludvika, det stämmer. Västerås-Ludvika. Ja. Så att, två relativt små orter i Sverige, men vi är ju globala, 130 000 medarbetare globalt. Så att det är ett stort bolag, 8 000 i Sverige. Hur många bor i Västerås? Ungefär, vad ska jag säga, 130 000 i Västerås. Mm. Men det är inte samma 130 000? Nej, det hade varit häftigt i och för sig, skulle jag säga. Då hade vi haft huvudkontoret i Västerås, det finns ju sådana önskan. Ja, och där jobbar du med de här frågorna? Ja, jag jobbar med utveckling av människor och organisation, skulle jag säga. Mm. Dagligdags, tillsammans med chefer, medarbetare, med skolor, universitet, med kommuner. Ja, se till att säkerställa att vi faktiskt finns på plats i Sverige och kan verka, innovera. Ja. Fortsätta utveckla. Men inom HR. Men jag tänker att HR låter så. Jag försökte lägga det där lite ord. Vad gör jag egentligen? Mm. Erik, vad gör du? Och just nu sitter jag här och har den här i handen. Det här är Tetra Pak som jag jobbar för. Vi gör ju bland annat sådana här kartongförpackningar för flytande livsmedel. Och har gjort så sedan 1952 i Lund. Så där är jag boendes och jobbandes. Nej, inte här. Och ni är ju väldigt mycket över hela världen också. Det är vi också. Och vi jobbar med förpackningar, det känner ni till. Men vi har två andra delar i Tetra Pak som är minst lika viktiga. Det är maskiner för att fylla och processa livsmedel. Och sen är det service också för att se till att det här håller ihop. Och den här sista biten är någonting som verkligen ökar för vår del. Det är en lite ny del av vår affär, men det ökar dubbla procentsiffror varje år. Så att, mer och mer service, mer balanserad affär för oss. Här finns ju en industrikänsla någonstans i hela gänget. Det var ingen var inte mer personligen, utan det var ju mer någon allmän vad ni sysslar med. Här har vi gamla, trygga, rejäla företag som har gjort mycket på 1900-talet i Sverige och fortsatt in, men som kanske inte tillhör den nya, moderna ekonomin som har skjutit upp de senaste 10 åren. Och här är ju en transformation inbillad, kanske en inställningsfråga och en kulturfråga, vad vet jag. Men på vilket sätt känner ni av att det är förändrade tider, förändrade behov? Förändrade förutsättningar? Nej, men framförallt att kunderna ställer helt andra krav, skulle jag säga. Om jag pratar från ABBs håll. Tidigare har man kanske kunnat sålt för att vara lite enkel. Man säljer en robot och sen har det varit liksom... för att göra det enkelt. Ja, inget konstigt. Man säljer en robot. Man säljer en robot. Men nu vill man som kund till exempel, om vi tar Tetra Pak till exempel som kund, så vill man inte bara ha en robot, utan man vill ha hjälp att effektivisera sin produktion med 30%. Kom en lösning. Och då, det ställer ju helt andra krav på oss då som leverantör. Och till och med att man kanske ska samverka ihop med konkurrenter, för vi kanske inte ens kan leverera det här själva. Och då ställer det helt andra krav på kompetenser hos oss att möta kundens krav. Så det, och sen att det går mycket snabbare.
Så det, så det här, och det här är, det är tydliga förändringar? Ja, vi ser det redan nu. Får ni nya konkurrenter också? Ja, absolut. Ja. Vi, till exempel på Danmark så har vi ju en jättestor robotspelare från Danmark som heter UR som startade upp här för något år sedan som har liksom växt enormt på svensk marknad. Det var något som vi inte ens hade sett. Men är det inte så, för att tala om det, är det inte så att är det Odense som har valt att bli ett robotmecka i... Det är någon som vet vilket, det är någon ort i Danmark som har det kan det vara. Specialiserat sig för att verkligen bli ett robot. Ja, det kan vi prata om någon annan gång. Men vi ska inte prata så mycket om den här konkurrenten utan snarare hur vi ska se till att liksom, men vi ser att de jobbar med helt andra affärsmodeller med helt annat sätt att möta kund till exempel. Ja. Och då behöver vi också ställa om. Men är det lite chockartat? Sådär, att det kommer in helt andra modeller. Ska jag vara lite transparent så ja, just det var nog det. Ja, vi har nog också, som du säger, att man har haft den här traditionen att vara marknadsledande till exempel i ett land och funnits väldigt länge och har en väldigt god relation med kunder och så vidare. Så det är klart, inte helt chockartat, men visst, ja, det går väldigt mycket fortare, så ska jag säga. Hur stora omställningar står ni inför i detta? Är det också... Alltså, vi är mitt uppe i två stora förändringar för Tetra Pak. Det första är, nu jobbar jag som hållbarhetsansvarig i Europa och vi ser hur hållbarhetsfrågorna sticker käpprätt uppåt i betydelse. Vilket för oss är positivt. För att... Käpprätt uppåt, det låter ju som du är rätt så... Du tycker inte det är helt enkelt. Nej, men det gör att det ställer ju krav på organisationen som kanske inte tidigare har varit där. Och när det gäller hållbarhetsfrågan så den har ju alltid varit viktig för industrin. Men det senaste året, ett och ett halvt år, så är det ju alltså en helt ny situation. Och för vår del som har jobbat med hållbarhetsfrågor i decennier så är det givetvis en fantastisk affärsmöjlighet. Vi får nya affärsmöjligheter nu baserat på detta. Men det ställer ju också krav på folk i organisationen att man tar sig an hållbarhet på ett grundläggande sätt, att ha en kompetens på området. Så att det är många av mina kollegor som nu måste gå snabbkurs in i hållbarhetstänk. Men finns det då inte risk att man har en historia av att vara just ett gammalt företag, att det i sig blir en nackdel i vissa avseenden? För att om vi kan säga så här, i fotbollsvärlden, vi är inne i silly season. Nu lägger man överbud på unga spelare. Zlatan är inte så dyr längre för han är ju 38 år på väg. Men han är fortfarande en väldigt duktig fotbollsspelare. Men att satsa på ett ungt stjärnskott som kan bli den nya, då skjuter ju prislappen i höjden. Alltså att det finns någon förväntan och nya bolag som kommer med nya modeller. Att det i sig är mer spännande och att då ha en lång historia. Ah, det är inte så sexigt med något gammalt industriföretag. Är det så eller är jag helt fel på det? Ja, men alltså, jag tänker, ja, förvisso, det tror jag nog. Men då tror jag återigen, då behöver man alliera sig med de här småbolagen. Det har ju vi gjort till exempel. Vi har startat upp en inkubator eller en growth hub där vi jobbar. Då bjuder vi in de här småbolagen som tänker på ett helt annat sätt, men kanske inte har erfarenheten, kanske inte har patenten. Och hur kan vi jobba ihop? Mm. Så det är ett sätt att se till att liksom jobba tillsammans. Perstorp, har ni samma typ av tankar? Ja, vi har ju också utmaningar. Vi har bland annat i Kina så har man byggt en väldigt stor kemiindustri i de senaste 10 åren. Där man trycker ut produkter på marknaden egentligen. Och vi ser mer och mer att de generiska produkterna flyttar ut på digitala plattformar. Där det bara är pris i princip. Du gör offert och så säljer du på pris. Det finns en marknad också där vi försöker att vrida oss mer mot. Där det är en mycket större servicegrad som du sa. Där kunderna är mycket mer krävande. Där man vill ha produkten dagen efter. Man vill ha specifik mängd produkt och väldigt mycket service runt omkring. Så det är liksom det skiftet att antingen eller. Och där innebär då... Traditionen och pålitligheten och varumärket spelar roll där på ett annat sätt. Det är en styrka, jag skulle säga också, att även inom hållbarhet. Vi är ju också som kemiföretag mitt i en omställning när det gäller hållbarhet. Och jag skulle säga att det är en styrka också att ha den här långa traditionen. Därför att vi har ställt om så många gånger tidigare. Så att det finns liksom vi är alltid på väg. Vi har varit på väg i 140 år. Så på något sätt så finns det i vårt DNA, medan kanske det är hälsosamt också att teama upp med mindre företag, det har ju vi också, och har mycket samarbete med universitet och högskolor, men där finns en annan inställning, så jag tror tillsammans någonstans så finns det en väldigt sund liksom, bas för svensk industri framåt också.
tradition plus det här nya uppstickare. Ja, nej, men tillbaka till frågan, Johan. Alltså, att vara de här gamla företagarna spelade någon roll? Alltså, där, i och med att du har varit ute på en marknad väldigt länge så har du byggt upp en kritisk massa. Du har ett fotavtryck i din industri. Vilket innebär också när de här förändringarna kommer så är det också där musklerna finns att genomdriva en förändring och göra skillnad på riktigt. Ett litet nystartat bolag är kanske snabbare och mer agila i sitt beteende men har ju svårt att kanske slå igenom lika snabbt som ett större företag för där kan man verkligen implementera. Ja, alltså det finns ju en hållbarhet, en kontinuitet i att bedriva ja. Stort Exakt. Företag. Mm. Ja, precis. Som ju kanske en kompetens som ja. Många av unicorns eller bolag som går starkt ja. Kanske just saknar den kompetensen. Jo, och tittar man då på de som kommer ut från universitet och högskolor idag så det jag ser, vi jobbar väldigt mycket med unga människor. Vi har 200-300 sommarvikarier varje år på Tetra Pak i Lund. Väldigt aktivt interface mot universitet och tekniska högskolan i Lund. Och det vi ser när vi pratar med unga människor idag är att man vill verkligen göra skillnad. Och att det då är viktigt för dagens unga att hitta företag som också har samma värderingar, värderingsgrund och vill samma sak. Så att vill man ha tag i de här riktigt duktiga, riktigt passionerade unga människorna idag så gäller det att också ha en ambition framåt. Samtidigt så är det, många bolag som ju kämpar med kompetensförsörjning och man kan ju vara hur framgångsrik som helst och ändå inte attrahera bara för att det finns annat som associeras. Jag menar, jag tar just hemifrån Lund, det var ett bolag inom cleantech, miljöteknik som jag hade enorma problem att attrahera. Det går superbra för dem. Men just nästgårds ligger Axis, Sony, Tetra Pak. Stora bolag med en helt annan renommé. Man har svårt att hävda sig. Så, och samtidigt så vet vi om att vi har Google och vi har ju de stora amerikanska IT-jättarna. Som ju då väldigt mycket är något ideal. Hur hävdar man sig utifrån branding och utifrån att göra sig relevant mot nya arbetssökande. Hur jobbar ni med det? Vi jobbar på flera nivåer. Vi har märkt att vårt hållbarhetsarbete är en väldigt stark magnet. Och när vi får arbetssökande så har man läst på mycket och har tagit ställning. Och det är och du tagit ställning till fördel. Man vill göra skillnad, precis som du sa. Man har tagit ställning till att man vill jobba för ett kemiföretag därför att vi har en hållbarhetsagenda. Och det grundar sig på vad som står i er ja, vad vi faktiskt kan visa. Att vi håller på med en stor omställning från fossil råvara till förnyelsebar råvara som börjar göra avtryck på både marknaden och på hur vi jobbar och vilka kompetenser vi behöver. Sen har vi en gymnasieskola som försörjer hela vår site i Perstorp med ny personal. Som en gymnasieskola som har en industriell inriktning. Som varje, är direkt kopplad till? Ja, som vi äger. Så varje år utbildar 30 nya elever som går både sommarjobbar hos oss och sen då går många av dem. Men är det en friskola då eller vad är detta? Det är en friskola som heter Perstorps tekniska gymnasium och som vi grundade en gång för 20 år sedan för att vi hade svårt med kompetensförsörjningen. Och det funkar? Det funkar ju jättebra. Och då är det ju skolans renommé att värva gentemot de unga att söka till detta gymnasiet. Ja, och där kan vi ju, eftersom vi äger skolan, erbjuda till exempel, vi garanterar sommarjobb för alla. Vi garanterar praktik i utlandet. Vi garanterar i princip att om man går ut med fulla betyg att man får jobb efteråt. Är det rent av så att utan denna så hade det inte gått? Ja, jag skulle nog säga så, absolut. Ja. Har ni motsvarande typ av gymnasieskolor på tomten? Ja, vi har några gymnasieskolor i Lund. Men som är direkt kopplade till. Alltså, samarbetet att vända sig till den här nya målgruppen och nya anställda. För vår del så är det mycket universitet och högskolor. Vi hade ett projekt förra året som var fantastiskt roligt. Vi kallar det för kampanjstrategerna. Vi tog in 8 stycken studerande från hela Sverige. Vi fick 500 sökande. Men då, under sommaren så hjälpte de oss att driva sociala medier, innehåll, bilder, tankar, idéer. Så det var 2 på varje ort. Lund, Stockholm, Göteborg och Luleå. Och det fick väldigt stort genomslag. Och ny input från oss. De utmanade oss i vår vardag och kom med nya idéer som vi aldrig hade kommit på själva. Och när vi då når ut också till den här målgruppen så i slutet på förra sommaren så gjorde man en undersökning om de 10
mest attraktiva arbetsgivarna för universitets- och högskolestudenter. Då var vi på plats 10. Så vi var längst ner på listan, men vi var med i alla fall, var första gången. Så att, det är ett exempel på hur man kan jobba för att göra sig. Men är det så då att det finns en helt annan medvetenhet? Om man, innan man går in i själva anställningsintervjun, blir man korsförhörd av den arbetssökande på bolagets värderingar? Började med det att någon har en lista och checka av. Innan jag vill söka det jobbet så vill jag ha koll på check, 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 check. Funkar det så? Ja, men den trenden ser vi nog, tror jag, alla tre bolag. Jag tror vi jobbar på liknande sätt med att jobba jättenära skolor och universitet, vara nära liksom ungdomarna riktigt tidigt. Vi har ju också vårt ABB industrigymnasium, både i, som inte, det är en friskola som inte vi äger, men vi jobbar ju nära, och namnet säger ju bara sitt, så i Ludvika, Västerås. Så vi har fadderskap i de olika städerna för att komma nära liksom elever redan tidigt och lära känna dem. Och jag tror att det är nyckeln också, att vara lite snabbfotad i det. För det vi ser på din svar på din fråga om vad vill man, så är det ju inte så att trenden är ju inte riktigt att ungdomarna idag söker jobb, utan de vill ju gärna bli uppsökta också. Ja, men så är det ju. Ja. Så att det här traditionella att annonsera och lägga massa pengar på det, det går ju vi ifrån faktiskt. Utan jobba mer med sociala medier, jobba med våra egna anställda. Vi har ett trainee-program som har funnits i över 100 år, där vi tar in traineer från universiteten då. Och då är det klart att om de kommer in och trivs, och sen pratar vi kanske mer om varför ska man jobba på ABB. Tidigare kanske man har pratat om vad gör man på ABB, men den här varför-frågan blir ju viktigare också, så att man kan sälja den. Men att då också få in de som redan är hos oss, som kan berätta hur är det att vara hos oss. Det har ju varit lite nyckeln för oss också. Men då utifrån, för det går ändå inte komma ifrån att det finns skillnader i hur beteende mellan generationer och hur mycket vanligare det är att man antingen att man tvingas eller att man självmant byter jobb. Vad jag läste här så var det man bytte jobbet var tredje, vart femte år i någon i kategorier. Och kontinuiteten och bara kunskapen om värdena som sitter i personal, och det är ju inbillar mig att det kan finnas fördelar för i nya perspektiv, men hela tiden att uppfinna hjulet eller vinna sin personal på det viset. Är det så det är för det första? Stämmer det? Och hur gör ni för att få folk att stanna länge, om det är ett ideal? Hur jobbar ni med det? Jag tror att det finns någonting i att vara ett stort företag, ett globalt företag. För att vill man byta jobb, unga vill byta jobb regelbundet och utvecklas, då finns det utvecklingsmöjligheter inom företaget. Man behöver inte söka sig utanför. Vi har också ett talangprogram som vi kör vartannat år, där vi plockar upp mellan 10 och 20 personer internt som får gå speciella utbildnings... Men är det viktigt att behålla dem i företaget då? Ja, det är det, tycker jag absolut. För att det är ju någonstans att bygga på den kunskapen som man får in en gång är ju värdefullt. Så ska det naturligtvis finnas viss utväxling av personal också. Ja. Men det finns ju många som vi vill behålla, för vi är en väldigt högteknologisk industri. Och kompetensen där bygger man under lång tid också, erfarenhet. Är den här kontinuiteten som jag efterlyser, är den viktig? Jo, men det är klart. Du bygger upp en kompetens och en erfarenhet och en relationsbas internt och externt. Så det är klart att kunna bibehålla det. Men samtidigt också att folk rör på sig är oerhört viktigt för att få in nya perspektiv. Så att Tetra Pak, vi är vid 4 000 anställda nästan i Lund. Och vi ser ju att folk byter jobb internt. Jag är ett exempel. Jag jobbade för 10-12 år sedan med marknad och försäljning. Och sen så kunde jag säga att hållbarhetsfrågan kommer mer och mer. Så jag sadlade om och började jobba med hållbarhetsfrågan, som jag jobbar 100% med sedan 10 år tillbaka. Så att just den här interna arbetsmarknaden tror jag är väldigt viktig. Och sen tillbaka till frågan när det gäller de anställda som söker jobb och om de är mer frågvisa. Absolut är det så. Jag tror idag en anställningsprocess är inte bara företag som ställer frågor till den sökande, utan det är tvärtom också. Det är ett växelspel. Där vi som företag måste sälja tjänsten och företaget, och personen måste sälja sig, och sen så gäller det att hitta att ja, men det här ska nog kunna funka. Och driver man den processen på rätt sätt, så får man anställda som går in i ett jobb med rätt förutsättningar och med rätt förståelse för vad jobbet innebär, vad företaget innebär, och företaget vet också vad man får med sig. Men om man tar det lite grann, börjar med bilderna av att vi kommer 50% av alla yrken kommer försvinna, och det är artificiell intelligens eller robotar eller vad det nu är. Utifrån big data och deep learning så kommer vi kunna få maskininlärning som gör en massa.
Det är det ena, men sen är det då kundernas beteende. Vi har IKEA som ju tydligt gör en stor förändring. De här framtidstrenderna, de här spaningarna på globaliseringen och digitalisering, megatrenderna. Hur mycket jobbar ni det för att vara framsynta och förbereda er på sånt som är på väg men som ännu inte är här? Hur jobbar ni med att scouta? Nej, men det är ju en svår utmaning. Vi jobbar ju med frågan hela tiden tillsammans med våra universitet, med samarbetspartner, för man måste nästan jobba ihop med för att få en bild av den här, liksom, vad kommer framåt. Och den är ganska svår, skulle jag säga nu. Så hur gör ni då? Ja, allt ifrån att det är bara omvärldsbevakning nummer ett, att se över och diskutera med kund också, vad är det de vill ha framåt, så att vi liksom kompetensutvecklar rätt gentemot liksom nya affärsmodeller. Ja, väldigt mycket workshops. Vi har till exempel precis startat upp en, vi kallar det för ABB, Ability Center, men alltså att vi kan jobba med våra förmågor. Och istället för att möta kund då i ett konferensrum till exempel, så möts vi i vårt Ability Center tillsammans med kund, och det kan vara forskare från universitetet, det kan vara studenter, det kan vara exjobbare, och så jobbar man i projektform för att försöka ändå tänka lite längre fram i tiden. Men det är en utmaning, absolut. Jag har inga rätta svar. Jag vet inte, är det någon som har det, så tar jag gärna emot dem. Ja, Arne, jobbar ni på samma sätt? Ja, alltså digitaliseringsområdet är ju, för det första, så vi håller på med vår 2030-strategi nu, så det är ett av de största spåren i detta, att vi måste ta oss vidare på den resan. Vi ser redan idag, alltså vår tredje business, service business, är ett exempel där digitaliseringen verkligen slår in. Där man dels säkrar att du har rätt kompetens. Om du har en servicetekniker som är ute hos kund i Frankrike. Så den personen kan ju inte allt om alla maskiner. Men däremot så kan han koppla upp sig, eller hon, mot Lund till exempel. Där det sitter en expert, och via då en sån här Microsoft HoloLens som de kan vara på plats. Så kan de tillsammans leta sig fram till vad problemet är eller hur man kan förbättra. Så att det ger ju enorma möjligheter att få rätt kompetens på plats där det verkligen händer. Och du slipper också resa, så att du kan ju dra ner din miljöpåverkan som företag genom att du via digitala verktyg kan vara på plats. Men utifrån det här ordet, kompetensbristen som vi pratar om, det finns arbetssökande men kanske just inte inom vissa specifika områden. Vad är nyckeln till att lyckas med detta, tror ni, framöver? Att faktiskt vara förberedd och få tag på rätt folk. Är det employer branding? Är det sån här typ av scoutande? Vad är det som gör att man blir framgångsrik, tror ni, i framtiden? Jag tror det är många olika komponenter i det. Självklart så måste man ha ett starkt varumärke, och det är någonting man jobbar med över tiden, och man verkligen kan visa på att man lever det som man faktiskt påstår. Sen tror jag att det behövs politiska åtgärder, för att skolan idag hänger inte med. Därför har vi en egen gymnasieskola också, för att den kompetensen finns inte annars. Och att skolan är anpassad också efter de nya kunskaper som behövs. Skolan, när jag ser på mina barn i alla fall, så har det innehållet i skolan inte förändrats särskilt mycket på 20 år. Och dina barn på den skolan? Nej, det gör de inte. Det är inte den kinesiska modellen ni jobbar utan? Nej. Men jag tror att politiken har också faktiskt en viktig roll. Om man kan jag få komma in på Perstorps gymnasium? Jag ska få ett fint jobb på Tetra Pak sen. Ja, då, det går alldeles. Inga problem. Nej. Jag får bara fortsätta din kommentar. Jag tror det behöver gå mycket snabbare också ut i liksom arbetslivet. Inte bara för de unga, utan om vi också har våra medarbetare som redan är i jobb som behöver ställa om. Alltså man är inte så sugen på till exempel att ta studielån då. Alltså hur kan man liksom säkerställa, hur kan man jobba mer på distans? Hur kan man ta mikroutbildningar till exempel? Vi hade en diskussion igår tillsammans med KTHs rektor kring det här också. Att det är klart att det måste finnas mastersutbildningar. Men det tar ju alldeles för lång tid också innan våra ungdomar idag kommer ut i arbete. Vissa är ju 28-30 år innan man ens kommer ut i arbete. Så att det är liksom många olika insatser, och se till att kunna läsa på distans. Mycket lättare. Jag menar, har man etablerat sig till exempel i Ludvika, om vi tar det som ett exempel, så med familj och barn och så vidare, så kanske man, och vi vill också att man ska kunna bo kvar. Men hur kan man då säkerställa och fylla på med rätt kompetens? Men är det så att klarar vi av detta i Sverige? Jag vet ju hemma i Lund, just med alla de här stora bolagen, och många söker ju samma typ av, det kan vara ingenjörer eller programmerare, och sen så är det ett visst antal, jag vet inte hur många så kallade STEM-ingenjörer, men ni, så hör man i Indien så utbildar de 2 miljoner per år, och så pratar vi utifrån de här bolagen som behöver
en enorm, enorm tillförsel av kompetens. Är det så att de... ska vi tänka internationellt från början? Att vi, det här kommer vi ändå inte klara i Sverige eller denna, så att vi måste attrahera utifrån. Är det en lösning på det hela? Det tror jag absolut. Alltså, vi är ett globalt bolag, så att jag har ju 25 000 kollegor runt om i världen och 4 000 av dem sitter i Lund. Så Lund är fortfarande väldigt, väldigt viktigt för oss. Men vi har ju väldigt duktiga och engagerade människor runt om i världen. Sen tror jag att som svenska företag så har man också något speciellt som jag tror man kan faktiskt växla ut. Och just när det gäller hållbarhet och miljöfrågor så ser jag att svenska företag och svenska samhället ligger väldigt, väldigt långt fram. Så det är nästan en testbädd för vad som kommer inom hållbarhet. Och då är det klassiska nordiska ideal, öppenhet, tillit, allemansrätten gäller. Ja, nej, men det är en tillgång. Och om du tar hållbarhetsområdet så är det många av mina kollegor runt om i världen som hör av sig till oss i Lund. För vad är det som händer i Sverige just nu? För att man ser att det som händer i Sverige nu kommer till oss om 5-6 år kanske, så att man är förberedd när det väl händer. Så att där tror jag att Sverige är en spets i världen som vi kan och som vi redan idag faktiskt utnyttjar. Så Sveriges brand är användbart? Absolut. Ja, det kan vi säga. Vi var ju ner till exempel på Hannovermässan i Tyskland som en stor industriteknisk mässa där i Sverige i år var värdland. Och där lyfte man ju framförallt fram just det. Där var ju Tetra Pak med också. Mm. Och bland annat och Volvo och andra, Ericsson och andra stora bolag. Och det vi lyfter fram där är ju hur vi samverkar. Och den där samverkan kan ju låta flummig, men fyller man det med content, alltså vad innebär det när vi samverkar? Och det kan ju inom kompetensområdet, tror jag, om vi nu skulle utmana oss lite kanske då, om man ska prata om Sverige AB, hur man ska behålla kompetensen i Sverige, så kanske vi ska bli bättre på att växla kompetens mellan bolagen också när vi har och inte se det som en konkurrens. Och hur gör man det på ett bra sätt då? Nej, men då behöver man återigen förstå, känna varandra, man måste ha en relation. Man behöver också, förvisso kan vi vara konkurrenter eller kundleverantör, men också se helhetsbilden. Jag tror det är det, man måste sätta på sig en större hatt då. För att vi ser utbytesstudenten, så har vi en utbytesingenjör. Till exempel, mellan bolag, för att bevara kompetensen i landet. Jag har ingen... Skulle ni kunna ha det, eller finns det företagshemligheter som man är rädd att förlora då? Det är ett nytt koncept. Jag tycker det låter intressant. Det är ingenting som vi har jobbat med på så sätt. Men tillbaka till det här med partnerskap, att man jobbar väldigt, väldigt tätt tillsammans som bolag idag. Att man inser att du kan inte allt själv. Du har dina kärnkompetenser som du bygger själv. Men sen finns det andra som är mycket duktigare än du själv på. Och hittar man rätt samarbetsformer där så kan man nog bygga, eller jag vet att man kan bygga väldigt starka koncept tillsammans. Så att, och även med universitet och högskolor. Utifrån universitet och högskola, utbildning, du nämnde det tidigare, Cecilia. Vilken roll har utbildningsväsendet? De här utbildningarna som vi... Visst, universiteten jobbar ju stenhårt med att vara moderna. Men tänk, behövs det ett paradigmskifte i hur vi utbildar? Ja, det tror jag. Det är skillnad från vi pratade tidigare, så vi jobbar väldigt mycket i globala team och vi kan sitta i många delar av världen på många typer av jobb inom företaget. Men när det gäller produktionen så är den väldigt låst. Så den är låst till Sverige för våra svenska sajter, den är låst i Kina, den är låst i USA och så vidare. Så där är ju alternativet egentligen att inte vara i Sverige om det inte finns kompetensförsörjning. Så hårt är det svart eller vitt. När det gäller utbildningsväsendet så skulle jag säga att gå snabbare, vara mer nära, verklighetsnära och ännu mer utbyte egentligen med industrin. Jag tror faktiskt på praktik även på universiteten. Att det... Ja, yrkesutbildningar är många som jobbar också. De tycker att, ja, men alla, jag hörde någon som drev linjen att inga universitetsutbildningar över 3 år. 3 år, ut och börja jobba, sen in på en fortbildning ett år till, och sen ut igen och sen tillbaks i det livslånga lärandet. Är detta modeller? Jag tror absolut att man måste utbilda sig under hela arbetslivet. Jo, att det är farligt att låsa in sig. Man till och med korta grundutbildningen för att komma ut och sedan så att säga kunna kompetensutbilda med rätt saker. Kan det vara någonting? Ja, det var lite det jag var inne på tidigare som vi diskuterade igår. Jag tror att vi behöver gå lite åt det hållet faktiskt. Jag håller helt med. Mm. Civilingenjörsutbildning idag är 5 år. Och för 5 år händer det enormt mycket. Så att hellre en basutbildning, att man har liksom basen med sig och sen så kan man fortbilda sig i små delar. Är det någonting?
Ja, det tycker jag, för att jag är själv ett exempel på det. Jag är deltidsdoktorand nu igen på Lunds universitet, så att jag lägger en del av min tid på forskning helt enkelt. Och det jag ser, det är en fantastiskt spännande möjlighet, men det jag ser att när man då går in i akademin igen och tittar på ett specifikt område, så ser man de vetenskapliga publikationerna idag ligger långt, långt framme, och det kommer ta år innan det blir integrerat i industrin. Så att om du får snabbare access till var ligger fronten just nu inom ditt område. Om du själv då kommer från ett företag, så kan du själv bli en katalysator att få in det där och jobba på ett nytt sätt. Men samtidigt, alltså här är, nu pratar vi om, nu ska vi bygga skattekraft och vi får folk i arbete och hålla uppe samhället. Och det är mycket rätt kompetens på rätt ställe och riktat och tydligt. Men samtidigt i det här, om vi nu ska byta jobb så himla ofta och vi vet inte vad framtiden erbjuder, är det inte livsfarligt att specialisera sig väldigt tidigt? Utan tvärtom, ja, men om du, jag brukar ta liknelse med liksom Asterix och Obelix. Att investera i en utbildning som är en trolldryck och så gäller det ett tag och sen är man inte så stark längre. Eller Obelix som trillar ner i grytan och har det i sig hela livet. Jo, men jag hoppas ni hänger med mig, för i alla fall blir det väldigt obegripligt detta. Nej, men i någon form grundad, ja, men pratar vi artificiell intelligens, vi pratar stora framtidsfrågor. Vi behöver ju väldigt så att säga, kompetenta människor som klarar av stora filosofiska resonemang om vad mänskliga, vad vi är på väg att då springa och bara vara ute och en utförare eller specialist. Vi behöver ju en allmän kompetens för djup humanistisk kunskap som vi missar om vi tenderar att bli. Håller ni med mig eller är jag helt fel? Det är det som är det akademiska för mig. Det handlar inte bara om där du driver din egen forskning, utan du måste ju också sätta det i ett sammanhang. Att förstå vad är kunskap, vad är ett lärande. Att komma tillbaka till universitetet som ni är inne på att man cirkulerar mellan. Jag tror de här nya perspektiven, jag tror det är jätteviktigt för att du sätter det i ett mycket. Ja, men har du krafterna i dig, så kan världen det kan förändras hur mycket som helst. Bring it on. Jag har med mig det jag har, istället för att när jag lärde mig programmera Pascal 84. Alltså att man sitter fast i någonting som blir obsolet och då försvinner ens självkänsla i det. Ja, och jag tror att vi ska vara helt ärliga. Alla människor vill inte byta jobb var tredje, fjärde år. Jag tror att det vill inte alla. Utan vi behöver hantera det också. Det finns de som vill. Alltså, önskan är ju att man redan från tidig förskola, tänker jag, får med sig att vara nyfiken, att vilja utvecklas. Att det är det man tränas på. Kanske inte en specialist. Inte för att man utbildar sig i förskolan, men ni förstår tänket. Att det borde ju vara det viktiga. Att vi blir en nyfiken nation, kunskapsnation, vilket vi är. Men sen får vi, tror jag, bara vara realister i att alla vill inte byta jobb. Och då ska vi också försöka säkerställa och ta hand om dem också. Det behöver inte heller vara, hur ska jag säga, det kan också vara riktigt bra att vi har dem som också är kvar och jobbar och står för basen. Men hur viktigt det är, nu ska jag ska fortsätta kämpa för min poäng här. Nej, men utifrån en grundläggande humanistisk kompetens. Vi är trots allt human beings, not human doings. Att på något vis i varandet, att vara människa. Att, alltså man hör ju historierna om fransmännen som inte vill ha representation med den svenske ingenjören. För att svensken, fan, finns ingenting att prata om. Kan inget om kultur, inget om litteratur eller historia. Utan de kan sin grej. Vad är livskonsten, kopplingen till vår gemensamma tradition? Så att ja, men jag kan vara arbetslös eller jag kan få ett nytt jobb eller jag är beredd. Det är ingenting som påverkar mitt värde som individ. Men är det så att det står faller med att jag vill bli av med jobbet, så är det ju väldigt farligt. Är ni med på ditt resonemang? Jag tror på ett uppsving för humanismen. I och med att så många jobb förmodligen kommer att robotiseras och avvecklas, även många avancerade jobb kommer att försvinna. Så tror jag att det som kommer att få ett uppsving och som kommer att få status i framtiden, det kommer att vara att bemästra tekniken, att styra tekniken, att föra de här mer filosofiska resonemangen och etiska resonemangen och föra hur vi ska föra vårt samhälle framåt. Känner jag att det kan bli viktigare? Det tror jag absolut. Nej, men jag tror att det är inne på där, att just där, dels tror jag att nyfikenhet tror jag är jätteviktigt. Och det är det som utbildningsväsendet ska bygga en naturligt sätt att förhålla sig till världen, att man är nyfiken, man vill saker. Sen är det tillbaka med det humanistiska perspektivet. Vi är human beings, helt rätt. Och ska du genomdriva en förändring
så måste du ha en förståelse för att det är andra människor som sitter mitt emot dig. Så att du måste ta deras perspektiv. Så vi kanske behöver mer präster och psykologer in i industrin också. Nej, jag får välkommen till Tetra Pak. men utifrån, om vi tittar framåt, avslutningsvis, vi ska släppa in någon fråga här också. Vad kommer vara grejen om vi nu tänker? Vi har digitalisering, vi tänker ut fjärde industriella revolutionen med allt vad det innebär i form av big data, deep learning och artificiell intelligens. Och det är mycket AI-frågor här i Almedalen i år. Vi har en förändring av demografiska kurvor, hållbarhet. Om vi nu tar in megatrenderna, om vi tar in de här spaningarna, vad kommer vara tricket utifrån kompetensutveckling att förse framtiden människor med arbete, med jobb på olika sätt och hålla igång samhället? Vad kommer vara nyckeln? Vad tror ni? Jag tror att statusmarkören i framtiden kommer att vara ett mer humanistiskt och filosofiskt arbete där man är med och styr tekniken och samhällsutvecklingen på det sättet. Sen tror jag att vi får nog acceptera att många arbeten som finns idag vet vi kommer inte kommer att finnas. Och de kanske inte kommer att ersättas på samma sätt som de har gjort i tidigare stora strukturomvandlingar. Utan vi måste kanske dela på arbeten. Vi måste se arbeten som någonting annat än ett heltidsarbete, det som vi lever för. Utan mer att bygga samhället på ett annat sätt. Jag tror. Tre saker skulle jag vilja säga. Jag tror det här viljan hos varje individ. Alltså viljan att vara med på den här resan. Jag tror ledarskap, kultur. I allt ifrån förskola, skola, universitet, ut i arbetslivet, näringslivet. Och sen så liksom också att säkerställa, vad har vi för verktyg för att lyckas med det? Jag tror mycket kommer att bygga på en kombination av kompetenser. Så att du blir inte digitaliseringsexpert. Kan du bara digitalt, Pascal från 84 eller vad det nu kan vara, så kan du det. Men du måste kunna applicera det också. Så att du måste kunna se det i sitt sammanhang. Så att kombinera olika typer av utbildningar tror jag blir väldigt viktigt. Jag fick frågan, jag var föreläste på ekonomiskolan för något år sedan. Pratade om hållbarhet, hur vi jobbar som företag. Och det var flera som kom fram efter och sa att men jag läser ekonomi, men jag vill ju jobba med hållbarhet. Skulle jag läsa någonting annat? Nej, fortsätt läsa ekonomi. Men ditt intresse för hållbarhet är en jättetillgång. Så odla det intresset och sen så kan du kombinera det senare så kan du bli företagsekonom eller redovisningsekonom, men med ett hållbarhetsperspektiv, ja. Så att du får en extra krydda i ditt arbetsliv men också i din kompetensprofil. Ja. Jag tror att kombinera kompetens och intressen är väldigt viktigt. Har vi någon fråga i publiken här? Vi har börjat där. Så gärna fick ett skrattanfall. Ja, men härligt. Hej, vad heter du? Maria Hellström. Jag kommer från ett konsultbolag som heter Kvadrat. Men innan det, så jag har varit där 4 månader. Innan dess så var jag HR-chef. Ja. Och slet stenhårt med att behålla Java-konsulter. Och sen så fick jag jobbet då. Och då gick jag ut och pratade med några av dem som hade slutat hos oss och börjat på det här konsultbolaget istället. För de vill vara egna. Och de vill bestämma sin egen tid. Och de vill ha frihet. Och jag var så jävla irriterad. Men så kom jag till det. Du sa upp dig för du ville ha egen tid. Nej, men då hade jag redan gjort det. Så att ja. Jag gick och pratade med dem med 2 hattar på mig. Ja. Men hur ser ni på det? För när jag var HR-chef då var det så här. Nej, men konsulter får inte följa med på personalfesten. Och konsulter får inte... Får ingen julklapp heller. De får ingen julklapp och de får ingen parkering. Så. Men det var ramaskri. Det gick inte att jobba på det viset. De var så här, men då drar de och då har vi ingen kompetens. Hur ska vi göra? För vi pratar jättemycket om att liksom, hur ska vi behålla dem hos oss och så. Men jag, nu när jag då har bytt sida så ifrågasätter jag det lite grann och undrar lite. Hur tänker ni runt alla de här människorna som vill ha 10 veckors semester och kan ta det för att de kör eget. Men ändå levererar asbra i projekten. Och är en del, en superviktig del tror jag, av er leverans. Hur tänker ni runt det? Det är en jättebra fråga. Nej, men vi pratar jättemycket om att bli mer flexibla. Vi är ett gammalt traditionellt bolag där man liksom ska jobba sina 40 timmar i veckan i princip om man ska hårdra det lite. Men det där går vi ju ifrån det sen länge såklart också, att vi behöver verkligen titta på leverans och vad man uppnår. Och om man nu ska prata konsulter så likställer vi pratar medarbetare hos oss faktiskt. Så de får julklapp? De får inte julklapp, men de får ju julklapp av sin arbetsgivare. Ja. Men de får parkering, de får vara med på julfest, de får vara med på alla våra möten. Det är julklappen och de kan få... det är den som känns, nej, jag vet själv. Ja. Står där på SVT:s personalfest, no! Crucifixion? Yes. Julklapp. Men julklapp. Det är därför vi har julfest istället. Där får man vara julfest. Med. Skit i julfest. Jag vill ha materia. Jag vill ha en julklapp. Skämt åsido. Nej, men det här är inte skämt. Det här är grunden.
Jag är glad att vi landade på det här. Tack så mycket. Flexibilitet är jätteviktigt. Det är väl det jag skulle vilja säga. Att kunna jobba hemifrån, jobba när man känner att man vill vara uppkopplad. Hur gör ni med detta? Unga som ställer krav och vill ha frihet, eller det behöver inte vara unga, men en ny typ av bygg. Kan man bygga kontinuitet på sådana människor? Det tror jag. Jag tror att man snarare måste luckra upp formerna i sin egen verksamhet så att det inte går en sån tydlig skiljelinje mellan konsult och anställd. Så att man kan ha en större frihet också när man är fast anställd inom ett företag. Ja. Nej, men det är också det här, det finns ett begrepp intraprenörer, att man ser inte bara hela företaget som en organism, utan det är faktiskt individer vi pratar om. Och där det finns folk som är väldigt duktiga och passionerade inom ett speciellt område, att du kan då få möjlighet att driva den kompetensen vidare. Hade det hjälpt för den här målgruppen? Ja. Ja. Det är så man måste göra. Så du fick rätt. Och jag fick fel. Får jag ta ett vinerbröd nu då? Ja. Vi ska ta en fråga här också. Har vi en mikrofon? Ja, men det ska, du hörs inte ut på internet. Ja. Om du inte har specialkompetenser, för då vill vi... Telepatisk kompetens. Ja. Hej, vad heter du? Hans Eriksson heter jag, jobbar på Lernia. Ni har pratat mycket om det här med 50% av jobben försvinner. Det ska vara kompetensutveckling på jobbet. Men om 50% av jobben försvinner kommer ju några att behöva byta yrkesinriktning mitt i livet. Kan företagen göra det själva, eller är det statens ansvar? Vem ska finansiera det hela? Exakt. Den stora omställningen tror jag måste ha politiskt samhälleligt stöd, absolut. Ja. Sen den här kontinuerliga lärandet, att få kortare utbildningar och att kunna liksom göra de här små omställningarna internt, det måste företagen stå för själva. Så att det är en blandning. Något? Ja, alltså jag tror i den omställningen så handlar det väldigt mycket om ledarskap också. Alltså som företag och företagsledare, att kunna visa på bilden vart man är på väg och vart är vi på väg. Nej, men att man har en väldigt tydlig utstakad väg och hur jag som individ passar in i den vägen och vad krävs för att jag ska hänga med. Så att genom att få den förståelsen och engagemanget i det också, så tror jag också man får folk att vilja flytta sig. Vi ser ofta förändring som något negativt, som inte, vi vill inte ha någon förändring, rör inte mina cirklar. Men samtidigt, om man får en väldigt bra bild av varför vi måste förändra oss, så tror jag också att man får med sig med på båten. Men det är ingen enkel lösning. Jag ska avsluta med min egen fundering kring detta här. Och det berör inte egentligen vad jag ser ut. Jag bara tror att utifrån de här framtidsfrågorna, jag skulle vilja ha en väldigt kreativ diskussion om vilka och vad de nya jobben är. Mm. Stora idéer, vi sitter och knäcker nya jobb. Så fort vi får möjlighet så ska vi spåna vad är nya jobb. Jag tror till exempel, om vi nu tar självkörande bilar och taxichaufför, ja men absolut. Taxichauffören tror jag kommer försvinna i den nya tekniken, men jag tror nog att det kan sitta en människa där framme ändå. En terapeut. En coach. För det man missar, det som är det viktiga med taxichauffören, det är samtalet med taxichauffören. Psykologen, coachen. Vi behöver coacha, vi ska byta karriär, livet ut. Jag behöver någon att prata med, vi behöver människor, göra mänskliga saker hela tiden. Tänka, vad fan är irrationellt? Jag tror det är ett yrke som kommer att bli skitstort när vi har massa sensorer. Människor i trafiken och annat, det är ju livsfarligt. Så de syns inte på det. Jag tror ett annat farligt gäng, det är ju vilt. Älgar och rådjur och sånt. In med dem i systemet, så viltmärkare. Jag sitter och skjuter in ett chip i en grävling, så vi ser det i våra... Så, alltså bara, vad är det för typ av irrationella moment? Så coacher, mänskliga relationer, livgur, meningsgur. Jag tror inte på Gud, jag tror inte på någonting. Jag måste skaffa meningen med mitt eget liv. Shit, ett jävla jobb. Vad är med? Hur får man tag i mening i sitt liv? Bara, låt oss vara kreativa och knäcka en jävla massa nya skithäftiga yrken skulle jag vilja vara med om. Mm. Så det är vad jag kommer ägna mig åt framöver. Mm. Jag vill säga ett stort tack till Maria, till Erik och Cecilia för att ni var med denna morgon. Och inte minst till er allihopa som var här. Mm. Tack för våra kära vänner, teckentolkarna. Tack så. Tack. Nu, och hur många är de på nätet? 12! 12 har de blivit. Från 3 till 12. Det är så vi löser det hela. Tack för att ni är till. Imorgon blir det nytt morgonmöte. Och däremellan blir det fantastiskt mycket spännande här i Öresundshuset. Håll till god. Lär känna varandra. Hitta på lite nya jobb. Kramas, hångla, gör vad ni vill. Tack så mycket allesammans.